håller det åt. Ska jag landa vid de här två hus? Ska jag landa vid dig eller ska jag landa vid två husen här borta? Och låter dem. Jag laggar! Ja, men jag kan inte ens göra någonting. Jag laggar så jävla mycket. Varför laggar jag? Ja, jag gör mig. Det är ju två här. Ja, jag springer ut här. Ja, jag dör. Vart är han? Utanför Alex. Jag dör. Fan! Laggar jag så jävla mycket. Jävla bögspel. Ja. Jag sprang runt som en jävla fattig luffare, ja. Jag laggar ju så jävla mycket. Jag såg inte ens vad jag gjorde.